Hei og velkommen til Yamaha-montren. Jeg står her med Wojtek, som skal fortelle oss hvorfor det så bra å spille på Yamaha-saksofoner. Ja, för att de faktiskt grymma instrument, låter jättebra och det en blandning av nytt och gammalt tycker jag. Man kan få dem att låta väldigt poppigt och man kan få dem att låta väldigt jazzigt. Och det tycker jag är väldigt skönt med ett instrument. Att jag kan styra det. Tack för kvaliteten på instrumenten, helt enkelt. Sen spelar jag också flöjt och klarinett och bå från Yamaha givetvis också. Och jag är jättenöjd med dem också. Så att, ja. Det er bare å skaffe en og bare øve. Da sier vi takk til Wojtek og velkommen til Yamaha-monteren. Takk og hei!